Ska du lägga undan mobilen eller Ja. har du... Hej och välkomna till en ny program. Det är inte hans kanal och det är inte hans program. Så om du tar ett steg ditåt. Kolla Ivy! Inte Ivys kanal heller, det är din och min nu. Ja, det är bådas. det är Inte din. Nej, inte din. Hallå, välkomna till ett nytt koncept som vi kommer starta nu. Om ni gillar det här, det vill säga. Jag och Dora ska laga mat tillsammans. Och Dora och jag ska liksom svara på frågor om varandra, med varandra. Frågor som ni har ställt till oss. Och vi kommer smaka på mycket så här colombiska rätter. Jag tänker också att vi ska köra lite svenska klassiska rätter som ni tycker är astråkiga, men som jag älskar. Så det här konceptet tror jag kommer bli skitkul. Ja, har Jag har du... en fråga. Var kommer jag in i bilden? Men du kommer inte in i bilden. Nej, Precis. ingenting. Nej, ingenting. Så vet ni vad? Nu kör vi igång. Det här är Dora, det är Johns mamma. Det här är John, min sambo. Det här är Ivy, min dotter. Och jag heter Klara, som ni säkert vet. Nu kör vi igång. Hej och välkomna till Laga mat med... Vi har redan gjort introt. Är du snäll och låt Clara göra som hon vill? Varför inte? Nu tar jag kommandot här för att styra upp den här videon. Faktiskt. Jag kände att det behövdes nu, John. Jag var tvungen att sätta ner foten. Det var en toffla. Pero qué voy a decir? Säg något. Pero sobre qué? Nej men hallå, varför blev det spanska? Låt Clara göra som hon vill. Och vad jag vet så är vi två saker. Nej, vi är en sak, men vi är två i spanska. Plátanos? Nej, ja det kan vi också vara. Men vadå? Förklara. Patrona! Aha, okej, men du måste säga förklara. Det kan vi faktiskt prata om nu då, när vi ändå står här i den här kaosiga familjen. Idag ska vi laga min absoluta favoriträtt som Dora har lagat många gånger. Och det är en räkgryta. Och varje gång när Dora ska bjuda på middag säger jag så här: snälla Dora, laga räkgryta. Hon bara, inte igen. Den är super god. Till den här räkgrytan ska vi servera det med ris. Och sen självklart, eftersom de då är colombianer, så ska vi servera det här med guldet plátanos. Och det var det du tänkte på nyss. Ja. Så hur känns det att vara? Ja, det är bra. Nu sätter vi igång och lagar. Hur börjar vi den här lilla matlagningen? Vi ska börja med räkor. Vi ska hacka tomat, paprika och lök. Och vi lägger lite olja och de friterar. När de är klara, vi ska fixa räkor, vi ska tvätta, bli rena. Och... Vi ska ta in dem på en liten skrubb. kokosmjölk. Ja. Och när de börjar Puttra. vi ska lägga räkor och wok. Och vi kan fixa ris. Vi kan börja med ris. Så. Sen vill jag också säga en grej. Du lärde mig en grej, Dora. Varför tar jag alltid på bröstet? Dora, du lärde mig en grej. Och det är att grunden när ni lagar mat är ju att ni gör något. Löken, tomaten och paprikan. Men vad är det ni gör? Det är som att du nästan river det. Det spelar ingen roll om du vill riva eller om du vill hacka. Det är du bestämmer hur. Jag tycker om mycket att hacka. Men då är det verkligen finhackat, har jag märkt. Alltså det är väldigt finhackat. Och det blir nästan det här som sätter grunden för smaken. Ja, det är så. Så då börjar vi med att hacka lök, paprika, tomat och vitlök. När man ska fixa räkor, man måste lägga lite varmvatten för att de blir lite, hur man kan säga, tinade? Ja, Men annars det kommer mycket vatten när man kokar. Men får jag fråga dig en grej? Ja. För jag har ju upplevt, när jag har gjort sådär, då blir de nästan som kokade, så att de blir torra. Nej, det blir inte så. Därför när du glöm ska... att jag upplevt det. Nej, det blir... Men vet ni förresten, jag har nog upplevt det när de har varit okokta. För de här är ju redan kokta, tror jag, eller hur? Nej. De här är ju inte råa.
De åker inte runt i vattnet och är rosa. Nej, Clara. Den som är kokar, det som kommer på burka. Men De här är också kokta. Jo, kokta. Aha, nej men det spelar ingen roll. Nej. Vet ni vad, glöm allt jag sa innan. Dora är den som kan. Dora, jag har ju lite frågor till dig som mina följare har fått ställa. Ja. Och den första frågan är... När fick Dora sin första mens? Oj då. Jag trodde jag hade... Det var ju inte igår. Dora, du behöver inte svara på den. Okej. Vi går vidare till någon annan fråga. Här är en fråga som jag längtar att få svaret faktiskt. Vad var ditt första intryck av Clara första gången du träffade henne? Det var... Inte bra. Nej, det var bra. Nej, det var inte bra. Nej, det var jättebra. Ja. Du var jättesnäll första gången som du gick. Men inte andra gången. Nej, jag tror det var från första dagar som vi träffades. Ja. Vad tänkte du då Dora när jag kom in där? Nej, på början jag sa till John. John sa till mig, mamma, idag ska komma Clara. Jag sa nej. Ska du hämta den här tjejen? Vad ska vi bjuda henne kanske? Hon äter inte som vanligt. Han sa nej, hon är jättelugn tjejen. Jag sa, är du säker? Jo. Och vi fixade, kommer du ihåg? Ja, ceviche. Och empanadas. Empanadas. Och John gjorde hamburgare jättedålig mot dig, kommer du ihåg? Den här kaffe som han... Åh herregud, han skulle göra kaffe till mig och han gjorde den jättestark. Jättestark gjorde han. Och jag satt uppfostrad som jag är, så satt jag bara, nej det är jättegott. Och Dora bara, nej det där är ju sump typ. Alltså, alltså det var verkligen, halva var liksom, alltså det var ju sån här liksom pulverkaffe. Och halva koppen var typ pulver. Och ni bara, är du säker på att det är gott Clara? Ja, jättegott. Och sen jag sa det, hon är snäll. Hon är snäll. Ja, hon är jättesnäll. Men tänkte du inte att det skulle vara det? Nej, jag har aldrig tänkt så. Nej, du har inte tänkt att jag var snäll. Jo, du har inte tänkt. Jag tänkte, John alltid sa till mig att du var jättesnäll. Men en grej är han säger och annan grej är när vi träffas. Vilken intryck hade John det? Men vad hade du av Det var helt okej. Tänkte du först att jag var lite dryg? Nej. Hon kommer med blommor, hon sa hej, hon kramar oss, hon kramar min man, hon kramar mig. Hon kramar min syster. Min syster kommer från Colombia och hälsar på oss. Och min syster sa, den är John tjej. Jag sa jo. Och min syster sa, men hon är snäll. Jag sa jo, hon är jättesnäll. Jag älskar att de inte trodde att jag var snäll. Men jag fråga, tänkte du då att vi skulle stoppa eller liksom hälsa på handen, men jag gav en kram istället? Ja, den jag tänkte. Men det är vanliga som man säger hej, jag heter Dora, trevliga träffas. Men nu hon kommer och kramar mig. Hon bara, det är ju en galen människa. Nej. Men vi har ju en bra relation Dora. Jo. Men vet du, var inte du rädd för att John skulle träffa en sån här jobbig tjej? Inte alls lika perfekt som jag. Nej, jag alltid sa till John. Det är viktigaste när du hittar en tjej. Första grejen är att ni kan respektera sig varandra. Och ni måste ha en jättebra kommunikation. Men jag sa i alla fall, jag frågade till honom, är du säker att du vill fortsätta med den här tjejen? Nej men vad? Dora! Jo, vet du Clara? Nej, är du säker att du fortsätter med den galna kvinnan? Vet du varför Clara? Du jobbade på det här programmet och jag sa, du måste tänka om du har en riktig relation. Jag vill inte hämta en tjej idag, nästa månad en annan. Nej, jag alltid sa till honom, när du är väldigt kär, hämta tjejer, annars gör inte så. Men när han sa det, han skulle ta dig hemma, min man och jag sa, det är seriöst. Hörrni, mitt i matlagningen så kände jag att det var dags för en liten vattenpaus. För hur ofta känner inte ni så här att jag måste dricka mer vatten, men det är så tråkigt att dricka vatten. Så det blir att man kanske går och tar lite saft istället, man går och tar en läsk. Nej, vi behöver mer vatten åt folket. Och det är därför jag älskar AirUp.
För att det är inte längre bara vatten, det är inte längre bara en flaska, utan det är så mycket mer. Och jag har försökt få er att förstå det här länge, och många av er har redan förstått. Men för er som inte har förstått så kommer här äntligen ett bra erbjudande igen. Med min kod KLARA med stora bokstäver får ni nu 10% rabatt på ett helt köp. Och min kod nu gäller till den 12 november. Så sitter ni nu där och känner så här: ja, jag behöver dricka mer vatten, men jag tycker vatten är tråkigt, så jag vill ha olika smaker att välja mellan. Då är AirUp något för dig. Och det är då ni använder min kod KLARA för att få 10% rabatt. Alltså AirUp är ju som sagt en flaska, och i flaskan så finns det vatten. Och då tänker ni återigen: men vad tråkigt. Nej, det är så mycket mer återigen. De har kommit med en ny design på flaskan, vilket jag tycker är jättefett. De har 2 olika storlekar. Den här är 600 ml, men de har även 1000 ml. Så vill ni ha mer så finns det alltså 2 olika storlekar. En annan ny grej är också att man öppnar liksom den övre delen på flaskan, så man enkelt kan ta bort, göra rent den, fylla på vad ni än vill göra, så är det väldigt, väldigt enkelt och smidigt. Och sen kommer det här till poddar. Och poddar kanske ni också sitter där och... Vad fan är det? Är det som de har lyssnat på? Nej, det är inte nu vad fan hände podden, utan nu är det smakpoddar. Och här ser ni olika smaker som jag har lagt fram. Min favorit är ju fortfarande Cherry Cola. Jag har den fortfarande som en favorit, jag älskar den. Men en annan favorit som också är ny hos AirUp, det är den här White Peach Smoothie. Och den liksom smakar väldigt mjukt, nästan lite gräddigt. Alltså den smakar verkligen smoothie. För att aktivera din podd, du sätter en smakpodd här då. Och då kommer den hamna längst ner på flaskan. För att aktivera smaken så drar ni bara enkelt upp podden. Och när podden är uppdragen så är den redo att drickas. Och då smakar det och ser ut exakt så här. Och det här är inte en flaska som ni måste liksom hälla och hålla på. Det här gör ni bara så här. Jag vill att säga det är så smidigt. Hur funkar det här då? Jo, det här blir alltså luftbubblor, och när de här luftbubblorna kommer upp så tolkar hjärnan det här som smak. Så egentligen det är precis vanligt vatten, det är liksom ingenting i vattnet, det är inget liksom farligt ämne eller något i vattnet, det är precis vanligt kranvatten som ni fyller på med. Men de här luftbubblorna som bildas här gör ju att hjärnan tolkar det som en smak, och därför känner ni att så här: oh my god, White Peach Smoothie. det är exakt så det funkar. Nej men alltså det är så smidigt. Glöm nu inte min kod KLARA med stora bokstäver, som alltså ger er 10% rabatt på ett helt köp nu hos AirUp. Tänkte du först att jag inte var seriös med John? Ja, kanske jag var lite osäker. Du var kanske lite äldre än honom, och kanske jag sa till honom, kanske Klara vill bara leka lite, njuta lite, någonting nytt. Njuta lite av John. Ja, men sen, när alltid jag frågade till honom, är du säker? Förhållande var bra. Han sa, jo mamma, vi är överens. Ja. Och sen han sa, vi ska flytta till... Jag sa, är du säker John? Han sa, ja, jag är säker. Och jag sa, okej. Du kommer inte tillbaka, det är inte återköp. För att John bodde ju faktiskt hemma då, för att han pluggade ju i Göteborg, och sen, eller i Lund och Göteborg. Ja. Och sen flyttade han hem när han väl flyttade tillbaka till Stockholm. Ja, efter han pluggade magister. Jag trodde han tog en master där, ja. En master i Göteborg, och sen han kommer till oss, för vi bodde inte här, vi bodde i Gävle. Och på den här tiden jag sa, kom till oss lite. Spara lite pengar. Ja, därför han ville köpa lägenhet. Ja, men Klara låter inte honom mycket. Han tänkte stanna 2 år med mig, men innan året. Men du tyckte det var ganska skönt att han gick bort därifrån, eller hur? Vi brukar ju skratta om det. Vi brukar faktiskt skämta om det då och jag. Att bara så här, du får gärna ta tillbaka honom, för jag är så trött på honom nu. Och då säger det är inte öppet köp. Jag vill inte ha honom mer. Jag sa till Klara, tänk därför, när du blir trött, jag ska inte ta honom. Så vi vet inte vart John kommer hamna om några år, men just nu bor han här. Men Dara, alltså en liten fågel har ju viskat i mitt öra, va? Att John ringde ju dig under vi spelade in, när vi spelade in F-Boy. För er som inte vet så träffades ju jag och John faktiskt på F-Boy Island. Och jag var ju programledare, John var deltagare för att bli kär i 3 andra tjejer. Men här står vi.
Ett barn senare. Vi träffades ju ganska snabbt efter F-boy. Men redan under F-boy verkar han ha haft lite tycke för mig, eller hur? Ja. Vad ringde han och sa till dig, Dora? Han sa, mamma, jag känner en programledare. Hon är jättesnygg. Jag sa, jaså? Och hon sa, nej, vi har börjat prata. Och jag sa, akta Då sa du John. nej. Jag sa, akta John. Nej, John. Kanske kan bli problem. Han sa, nej. Där kommer han, när vi väl pratar om trollet. Eller hur John? Du ringde mig och sa att du känner en jättefin tjejer på programmet. Och jag sa till dig, nej John, akta. Oj, oj, oj. Men Dora, när du sa så här, vad ska vi bjuda Klara på? Vad kommer hon äta? Tänkte du då att jag skulle på något sätt vara lite fin i kanten? Ja. Nej. Jag tänker därför, jag känner inte dig. Och jag sa till John, vad ska vi bjuda den här tjejen? Kanske hon äter inte som vanlig, nej. Hon äter bara ostron. Och John sa nej. Det är inga problem, hon är lätt. Ja. Men det gör jag ju inte. Det gör hon inte. Alltså jag äter ju som ett barn. Alltså Dora brukar ju komma och fråga mig bara så här, äter du det här Klara, äter du det här? Och det är inte att jag är fin i kanten, utan det är snarare att jag är så här. Gärna bara potatis eller gärna bara något smaklöst. Alltså jag är ju typ sån som vill ha korv och makaroner. Det är liksom det. Men när hon håller på och var så här, vill du ha det här köttet eller det här? Jag bara, jag vet inte det. Så jag är inte fin i kanten, men jag är ju känslig med mat. Men det är ju bara för att jag är som ett barn när det kommer till mat. Alltså på riktigt. Jaha du. Oj. Får jag smaka? Den där är så god. Men du äter inte allt. Men den där äter jag. Och jag vet att det är jag som har köpt hem de här till mig. Till mig. Du skulle smaka. Där är Klara. Det är fortfarande min, vill jag bara säga. Det här var smak. Och smaka. Det var halva. Det är ju min. Det är min. Se det istället så här. Jag ger halva till dig. Nej. De delar alltid på samma sak. Nästa gång du måste köpa två. Jag har gjort det. Aha. Exakt. Så nu andra halvan är också min. Men jag har köpt innan och då åt han upp den. Så då köpte jag 2 nya till mig. Det var så det var. Och så inte Klara hjälpa dig. Nej. Jo, vänta. Jo, Dora, så alla vänta, kan- kan jag bara få säga en grej? Det så här alla är kan också säga till introt, ja. vill jag bara säga. Får jag bara säga en grej till? Det här ska också vara till introt. Kommer du ihåg vad vi sa, Dora? Att om vi lyckas med den här serien och blir rika, så dumpar jag John och du dumpar din man. Vi ska bli Och så patron. sticker vi, vi ska bli patronas och så sticker vi till Colombia själva. Yes! Yes! Det är liksom planen med hela det här. Så blir vi rika så kommer jag snart vara singel och Dora också. Yes! Fiskbuljong. Vi kan ta lite oregano. Där du bestämmer hur mycket vill du. Inte så varm, inte så kall. Det är lagom. Många är svenskar som de tycker om smaka olika maten. De tycker om den. Platanos. Ja. Det kan jag säga också. Vi har ju tänkt att laga empanadas såklart. Alltså Dora är ju expert på empanadas. Hon säljer empanadas för att hon är så fucking bra på dem. Hon gör ju vegetariska med kött, Ja, med kyckling, räkor. Det är som du vill. allt. Fyllda potatis. De är jättegoda. Ja, de vill jag verkligen smaka. De har inte jag smakat. Så vi ska ju tydligen äta så här. Gud, mina ögon bara rinner av löken här. Vi ska tydligen äta så här fyllda potatisar med typ kött, grönsaker och sånt, va? Du väljer, du bestämmer. Om du vill grönsaker, eller kött, eller kyckling, eller räkor. Det är som man kan fylla med. Som. Ja, de där. Bara lite salt om man gör. Och sen smeker man den. Lägg salt på hela och sen en liten lätt smekning. Lite mer olja om du vill. Nej. Om det är bra med salt, smaka om du tror att det är bra. Jättegott. Ja. Ingen mer salt? Alltså varför blir det en sån jävla god smak av det här? Det här är helt sjukt. Ja, det är jättegott. Det är därför det är grund. Det är jättegott. Alltså bara typ det här och ris hade jag också tyckt var Jo, jättegott. det är jättegott. Det är jättegott. Sen har ju jag en favoriträtt. Vad heter den nu igen? Kycklingen Kyckling med grönsaker. Nej! Jo. I en sås.
Allt ligger i alla fall i en gryta och den är också supergod. Den vill jag inte laga. Måste göra. John, vad heter den nu igen som jag gillar? Arroz. Nej. Jo, det är kyckling, grönsaker, potatis och ris. Vilket år kom ni till Sverige? 2008 va? 2005. Ja. John var 8, det är det jag blandar upp det med. Men 2005, vad tyckte ni om svensk mat då? Typ så här köttbullar och makaroner eller köttbullar och brunsås? Jättegott. Den jag tycker om. Nej, han tyckte inte om det. Sverige har inte så mycket Kryddor. smak i maten. Det är väldigt Enkel. köttbullar, potatis och lite sås. Men är du duktig? Är du... Om vi fixar Clara, om vi fixar köttbullar på våra länder. Vänta, får jag säga en grej? Jag gör köttbullar själv från grunden när jag gör köttbullar, vill jag också säga. Så jag köper inte köttbullar, jag gör dem. Ja, precis. Den jag tänker säga. Om man vill, till exempel, vi som colombian gör köttbullar, vi gör samma sak. Vi lägger kött och lite vatten och det blir jätteolika. Är du bra på brunsås? Nej. Jag är bra på det. Ska vi laga det någon gång då? Ja. Du kan lära mig. Det här ser jag också fram emot faktiskt. För jag har faktiskt ett jättegott recept. Det har jag i och för sig lagat för ni har bett om det innan. Men det är liksom köttbullar som ligger i en god gräddig brunsås med potatis, persilja. Men alltså helt... Jag ska visa dem. Det finns god svensk mat också. Nu den här är klar och vi ska lägga nu kokosmjölk. Om du vill du kan använda också kokosgrädde. Men jag tycker det blev bra förra gången när vi hade den här kokosmjölken. Ja. Hur länge ska de här rackarna vara i här då? Ungefär att det blir klart. Så det är lite mörkare. Inte så mycket. Alltså jag vill också bara säga något så fantastiskt. När jag precis hade fött ut Ivy, då var dagen efter det, alltså Dora kom hit, hon lagade typ 4 rätter mat till oss och ställde in i kylskåpet så vi hade, så att vi bara kunde njuta av liksom vår lilla bebisbubbla. Det var fan helt fantastiskt. Ja. För jag frågade dig, vad tänkte du att jag blev gravid så tidigt? Jag kände att du var så här, jag sa ju det John. Nej. Men vad tänkte du då? Vi tror inte att ni ska få baby så... Nej, vem fan trodde det Dora? Kanske ni hade planerat. Jag trodde inte jag heller. Alltid jag sa till John, jag vill inte bli borta innan jag känner dina... Du vill leva så länge, tills han får barn. Nu är Dora väldigt, väldigt ung så jag vet inte varför hon börjar prata död här. Men man vet aldrig, Clara. Nej, för att John var ju... Alltså innan han träffade mig så var ju John så här, inte barn på länge. Nej, jag ska inte ha barn. Och det var då Dora menade så här. Alltid han säger, kanske när jag är 35 år, jag sa, va? Har jag aldrig sagt, säger han. Har du det, Jan? Han sa 30, säger han. Okay. Men det blev visst 25 eller 26. Vad är han nu? Jag har glömt. 27. Det du var gravid. Vi vill glatt, alla hemma. Är det så? Jo. Så ni blev inte chockade liksom? Jo, på början man så, va? Clara är gravid? De har inte så mycket tid, de är tillsammans. Men får jag fråga dig då, Dora? Ja? Var du rädd för att vi inte skulle hålla ihop? Nej, men vi vill att han var säker. Vad han vill. Och han vill bygga upp en familj. Den jag sa till honom, du ska bygga upp en familj med den här kvinnan. Du måste tänka, kolla din pappa och jag. Vi är 37 år tillsammans och dina systrar. Det ska komma svår situationen. Men man måste bara försöka lösa den här. Men inte som det, nej det funkar inte, gå du på din sida. Den som vi alltid säger till honom, tänk innan du... Alltså vet du, det här är så intressant för att när jag träffade John, jag har berättat det här för Dora också. Men när jag träffade John så kände jag verkligen att han var för bra för att vara sann. För att jag kände ju så här, John har allt. Alltså John var, om vi börjar med de ytliga sakerna, han var skitsnygg, ashärlig, bra energi. Men han är också extremt så här lojal, han har fötterna på jorden, han har bra värderingar. Nej men alltså han är bara en extremt bra människa liksom. Så att jag började känna så här, det här är för bra för att vara sant. Men det kan ju också vara för att jag har bara träffat idioter innan. Det är verkligen någonting som folk har frågat mig, Dora. Hur du har uppfostrat John att bli en så bra man. För det finns så jävla dåliga män idag, som vi vet. Men jag tänker att det kan vi nästan prata om i avsnitt 2. Hur uppfostrar man en man att bli en bra man idag? Jag tycker vi pratar om det i avsnitt 2. Vi kan inte ge dem allt nu, Dora. Jag tycker i avsnitt 2 kanske vi ska prata just om det här, typ så här.
Vad vill ni veta mer om John? Ja. Kanske någonting så här, vad hände John när han var liten? Är det någonting som har gjort att han har blivit den mannen han är idag? Hur man uppfostrar en kille i dagens samhälle att bli en bra, trevlig, lojal, bra man med bra värderingar. Hur man får en kille med bra kvinnosyn. Allt sånt här. Men också kanske att, jag kan ju tänka mig att John har gjort lite hyss när han var yngre. Han har ju varit lite bråkstaka också. Så jag tänker att allt det här kan vi ta i avsnitt 2 faktiskt. För jag vill också veta, men då tänker jag att ni ska gå in och ställa alla frågor ni vill veta om John. Gör det under den här videon så kan vi ta det. Men sen kan jag också lägga ut på Instagram där ni kan ställa alla frågor. Skitintressant. Men nu är det dags att ta upp plattan, så häng med här. Ja. Nu vi har lägga grönsaker. Wow. Och nu ska det bara puttra lite. Ja. Nej, man behöver det behövs inte. Och nu vi ska lägga räkor. En räkor man försöker krama ut vattnet. If I could just be a little better, maybe you could be my salvation out here. Kolla Clara, du sa det, kanske det blir lite tork. Det blir inte tork, kolla. Nej. Det såsen blir av det. Vi som colombians, vi har grejer från Colombia. Stor sten. Så. Och den som vi... Jaha, men det har ju inte vi i det här köket. Det borde vi skaffa, för vi äter ju ändå platanos väldigt ofta. Men om det finns den här, det kommer inte aldrig. Så. Så man mosar dem. John är ju faktiskt också bra på att laga mat, måste jag säga. Och han är jätteduktig. Och han gör väldigt goda platanos också. Ja. Men ärligt talat Dora, han är också väldigt lat, John. Visst är han det, va? Han gör the bare minimum hela tiden. Han kan göra allt som träning, jobb, alltså. Exakt. Men i hemma... Noll. Alltså noll. Du vet, det är som att jag har ett barn. Du vet, han sitter på sitt kontor. Jag går och tar bort så här godispapper. Jag är så här, men varför går du inte och slänger dina påsar? Ja. Eller så här, han har sitt glas stående där. Man bara, varför går du inte till diskmaskinen och stoppar in det? Alltså, nej, jag kan bli galen på den mannen ibland. Den här, den är färdig för att man friterar igen. Vi ska bara lägga så. Så. Man låter dem till, när man sör ut lite krisp, de är färdiga. Ja, för nu vill vi bara få dem krispiga och en fin färg i princip ju. Yes. Helt perfekt. Nej, lite till. Lite till. Hon säger att jag är envis, men hon, de är lika. De är envis. Jo, de är lika envis. Nej. John brukar också säga att jag är envis. Jag har inte haft den insikten. Alltså vet du vad? Jag vet att jag har en insikt att jag är envis, men inte som John. Du får inte jämföra mig att vara så envis. Clara, jag sa till en kompis igår, men hon säger nej, den person gör jag så. Ögonen kollabora utanför, eller hur? Inte innanför. Man måste lära sig. Att kolla lite på sidan kanske. Då, när jag väl börjar se inåt, då är jag så här, nej. När ni då har friterat de här igen, för alltså precis som Dora sa, så först skär ni dem i bitar, stänger dem i fritösen, tar upp dem, pressar dem in i frityroljan igen och nu är det bara att salta. Och om du frågar mig så är det godare, desto mer salt, desto godare. Maten är klar. Otroligt. John, maten är klar! Vet ni vad, nu äter vi. Tack för oss, hoppas ni gillar det här konceptet. Och gjorde ni det så kommer ni få se väldigt många goda maträtter. Både från Colombia men även från Sverige. Och där ska vi bjussa på vem John egentligen är, hur John blev som han är och mycket annat. Låt oss fråga Dora vad ni än vill. Så ställ era frågor nu om ni vill ha en till video, så ses vi snart igen. Hej då!